så upptäcker jag då för andra gången det bruna pulvret på golvet som indikerar husvamp. Ser ut som kanel och är ett säkert tecken på att husvampen är aktiv i mitt hus. Det är klart jag blev förtvilad, men jag hade gott minne hur bra länsförsäkringar hade löst problemet förra gången. Så jag sände en sms till Kent och det tog inte många minuter förrän jag hade en positiv tillbakamälning. Och så var vi igång. Och de kom och tog prov och konstaterade ja, det var svamp. Bara bryta upp golvet. Alltihopa. Det ska förstöras till destruktion för att ersättas med nya golv. Så här ser den ut, den äckliga svampen. Som sprider sig och gör att väggar och fundament ruttnar. Även trappuppgången och hallen var angripet som då måste byggas om. Så vår semester blev avbruten och vi måste åka till Norge hela gängen. Och vänta i 4 veckor innan Kjell och hans gäng kom för att börja bygga upp det hela igen. Det kom en stor lastbil med massa cement och lekakulor. Först skulle lekakulorna på plats in och därefter fylla på betong. Tack vare min lite smarta uppfinning så gick fyllningen av lekakulor ganska bra. Ett gammalt rör vi hittade i ladan från en hötork. Grunden fylldes upp med lekakulor och nästa, så det blev nästan slätt. Och sen så kör de på den här värmeisolerande så kallade EPS-cementen. Men då, vi fick problem första dagen. Den strömmen som jag hade var inte helt perfekt. Så vi fick vänta en par dagar, men sen körde vi på för fullt igen. Det är en stor blandning utav vatten och cement och det pumpas in direkt över de lagda lekakulorna. Här ser ni hur betongen sprids ut som en vattenslang nästan. Det bara flyter ut här och fyller upp hela rummet med ett tjockt lag EPS-cement. Det tog bara några timmar. Jag tror vi höll på 4-5 timmar innan det här var gjort, det här arbetet var gjort. Och det torkade fort. Redan nästa morgon kunde jag gå på golven här. Men därefter så skulle det fyllas på ett lag med 2-3 cm spackel. Som då också skulle armeras för att det skulle bli stark. Det ska ju sägas att uppe på detta ska det också då läggas trägolv igen så som vi hade det från början. Det dammar lite grann men det var ett väldigt effektivt system. Här håller de på med ytspacklet. Stort tack till Länsförsäkringar, bolaget som håller mer än de lovar. Helt fantastisk. Fuktig väst, snabba, effektiva och på plats med en gång. Och så har vi då Sven Johanssons bygg med Kjell Andersson i spetsen. I samarbete denna gången med ett platssättning. Jobbet gick helt fantastiskt.